Hej forumkamrater och övriga internetvänner. Välkomna till Lilla Vårshyttan. Det vart ju en kort biltur hit från förra modelljärnvägsinspektionen idag. Jag har varit ute på lite längre turer faktiskt under 2017. Jag har besökt svenska sommarmoduler på Tekniska museet i Stockholm, gjort ett reportage därifrån. Jag har varit vid Miniature Kingdom i Kungsör. Jag har varit Dream Tracks i Växjö. Och jag har varit vid mässan i Göteborg där jag passar på att besöka modellrallare i väst. Och sen har jag också gjort en inspektion här hemma under våren, men då har det handlat om den utvändiga renoveringen av stationshuset. 9 april 2016 så stod jag här framför och tyckte att ja, nu har jag en färdig anläggning, och ja, det har jag väl på sätt och vis. Men jag kan också konstatera att sen den 9 april 2016 så har jag inte rört en enda grej på anläggningen här. Jag har en kollega på mötesspåret som heter Peter Estelius som har startat en tråd som heter Sånt som sinkar MJ-hobben. Han tar upp alla såna här grejer som kommer i vägen från för byggandet hela tiden. Och det har kommit i vägen en hel del grejer vad det gäller byggande för mig också sen april i fjol. Jag har till exempel skrivit en bok om anläggningen, Min väg till Morshyttan, som nu är färdig alltså. Jag har gjort ett litet diorama. En lådbil som är byggd efter ett fotografi som min syrra tog i början på 60-talet. Utifrån den idén så skrev jag en artikel om dioramor med verklighetsförebild i tidningen Allt om hobby nummer 1 2017. Och så har jag ju som sagt målat alltihop här utvändigt. Under våren så har både jag och min hustru haft lite problem med hälsan, och det har tagit fokus från det här, men nu är vi på gång igen och man börjar på fundera lite grann, vad ska man fortsätta med här inne egentligen? Hur ska framtiden gestalta sig? Det börjar dra ihop sig till ett vägval här inne helt enkelt. Och jag tänkte gå igenom lite olika alternativ för fortsättningen här, och de som är intresserade är ju välkomna att hänga med på det här. Och är man inte intresserad, då är det så fiffigt på internet så att då kan man bara klicka sig vidare till något intressantare i cyberspace. Och det kan jag säga till dig, min anonyme följare, som alltid tittar på mina filmer och alltid sätter en tumme ner för filmerna. En okuvlig optimism, troligen tror du att nästa film ska han väl ändå lyckas med. Men jag kan avslöja att den här filmen blir förmodligen inte ett dugg bättre än de övriga jag har producerat. Så egentligen kan du klicka ut det direkt, så undviker du att bli besviken. Jag menar, självplågeri, det leder ju ingen vart. Ja, då ska vi väl börja fundera lite grann över den här anläggningen då. Egentligen så är jag väldigt nöjd med det här tidsskåpet här. Så här kommer ju inte att ske några dramatiska ombyggnationer så att säga här inne. Det är grundstrukturen, den är som den är. Och det här är ju då en mycket okomplicerad bana, en ren åskådarbana. Det finns en artikel i senaste Allt om hobby. En kille som heter Daniel Rydell gör en genomgång av olika typer av anläggningar. Och då tar han upp det här med ren åskådarbana. Och då tar han faktiskt min bana som ett exempel på. Det är inte några sofistikerade såna här växlingar av vagnar och det trafikidéer och sånt där, utan det är helt enkelt att man är nöjd att se ett tåg komma från ena hållet, stanna vid stationen, fara iväg och ett annat från andra hållet. En åskådarbana. Jag är som sagt nöjd med det här tidsskåpsidén, och det verkar ju ligga lite grann i tiden, för att i senaste modelljärnvägsmagasinet, även detta är en mycket bra tidning för oss som gillar det tryckta ordet. Då står det en recension av en engelsk bok här, Creation Cameo Layout. Så det handlar just om hur engelska byggare gör såna här tidsskåpsvarianter och man leder blicken på betraktarna på ett visst sätt. Ja, det här är alltså mitt tidsskåp som jag påannonserade som färdigt för snart 1,5 år sedan. Men frågan är, vad gör jag nu då? Det här utrymmet består ju inte bara av tidsskåpet. Hur ska jag gå vidare här inne? Ska jag överhuvudtaget gå vidare eller ska jag låta mig nöja? I nästa avsnitt, då ska vi resonera lite grann om olika vägar att gå i fortsättningen här. Vi ses då!
Mm.